Navid Malik heter jag och jag är en missionär som jobbar med OM Sverige. Innan jag börjar min predikning, vi ska visa en liten film om min arbete. 27 november jag predikade. Och efter 27 november, vad hände? Det är bara om min missionresor, inte varje daglig arbete också. Kan vi visa det?
Eftersom du är min stödjare och ber för mig, så för att jag tänkte att jag måste ha en liten film att visa vad Gud gör när jag har missionresor. Jag är försiktig när jag är i Pakistan, men många mina vänner och elever inbjuder mig att komma och predika i våra kyrkan och församling. Så för att jag går dit och Gud arbetar i deras liv. Jag ska säga att i våra predikning vi började en series av bibelstudier, eller vi kan säga predikning. Idag jag är på Jesaja 49 från vers 1 till 16. Daniel läste det. Men jag ska bekänna att jag kommer inte att predika om varje vers. Men jag kommer att ta några punkter och tankar ur den här texten för att förstå allt som står i den här texten. Och jag tror att Gud ska tala med oss och välsigna oss också. Den här texten, min huvudämne är Guds plan för Israel och hedningarna. Guds plan för Israel och för hedningarna. Men vi som sitter hit, vi måste tänka på, är det Guds plan för mig också? För min familj? Eller för våra församlingar? Jo, det är. Var Guds plan för mig? Jag kan berätta mycket. Men jag ska berätta jättekort. Men det är flera punkter jag ska berätta om. Nummer 1 är Israel var älskat av Gud. Det betyder inte att förut Israel var älskat av Gud. Gud älskar Israel även nu i 2025. Jo, eftersom våra Gud är Gud av kärlek. I första 3 verserna, Israel nation var i Guds omsorg. Eftersom vi vet att hur Gud sparade dem när det var inte mat var de bo, och sen Josef gick till Egypten. Och vi vet att hur Gud tar dem ut från Egypten med en mirakel. Och sen vi vet när de var i öken, hur Gud hjälpte dem och försörjade för dem i öken. Vi vet att när fienden av Israel var emot Israel, han segrade dem i olika platser, vi vet från Gamla testamentet. Eftersom Gud hade en plan för Israel att bli välsignad för alla nationer i hela världen. Det var Guds plan, vad vi säger. Och nu, vi är inte i Gamla testamentet. Vi är även efter Nya testamenten i Guds nådstid. Så jag ska säga, Guds plan var att Jesus Kristus skulle komma ut från Israel att bli frälsare för inte bara Israel, men för hedningarna också.
Det var en löfte till Abraham, vad vi ser i första Moseböcker kapitel 12 och vers 2 och 3. Det står: där ska jag göra det till ett stort folk. Jag ska välsigna det och göra ditt namn stort. Och du ska bli en välsignalse. Halleluja. Jag ska välsigna dem som välsignar det, och förbanna dem som förbannar det. I det ska jorden alla släkten bli välsignade. I det Abraham. Och när jag ser vad betyder i det, det betyder att från lineage eller ättling av Abraham, Jesus Kristus, skulle komma en frälsare. En välsignad för alla människor av hela världen. I Sakaria 9:9 Gud talar med Israel och säger: fröja det stort. Fröjda det stort, dotter Zion. Jubla, dotter Jerusalem. Se, din kung kommer till dig. Rättfärdig och segerrik är han. Han kommer ödmjuk. Ridande på en åsen, på en åsninnas föl. Men vi vet att Jesus Kristus kom, Guds löften var nu över. Men vi vet att Israel inte tar emot det frälsare Jesus Kristus, att han är deras frälsare. Nu, här är en fråga till mig och till dig också. Och det är jätteviktigt. Fråga är vi glada att Gud älskade oss som var hedningar? Vad betyder det? Jag vet inte om svenskar, men jag är från Asien. Och i Asien, många jag vet, kanske alla, är inte från judarna. Vi alla i Asien är från hedningar. Och om jag har inte fel, jag ska säga att vi som sitter hit från Etiopien, från Afrika, andra länder, från Asien, från Europa, vi vet att våra förfäder och föräldrar var inte judar. Vi var också hedarna. Vi var hedenfolk och vi var förlorade. Men tack Gud för hans kärlek att nu vi är i Guds kärlek. Vi är frälst som sitter hit. Vi är barn av Gud och vi är bröder och systrar av Jesus Kristus enligt Johannes evangeliet kapitel 1 och vers 12. Vi har en relation med varandra. Du är min familj. Det är min privilegium. Och jag är en del av den här stor familj. Vi ofta sjunger en sång. Jag tror att kanske vi ska sjunga idag, men
Inga fara. Det var, var god, var glad, var glad. Ha? Var glad, var glad. Jag är tacksam att jag är i Atagudkyrkan när vi sjunger var glad, var glad. Vi inte säger var glad, var glad. Nej, vi alla sjunger från hjärta. Att var glad, var glad. Jag är glad för god kärlek och för god barnheten. Jag är hans barn. Om vi har några nyheter varför jag säger att vi är frälst, vi är Guds barn, vi är som är förlåtet. Och det är bara av Jesus Kristus. Vi är glada och vi rör på världen att Jesus är våra frälsare. En exempel. Om någon sa till oss. Igår jag var med en kompis och han sa att du var i Pakistan. Hur är din familj? Hur är din barnbarn? Han inte sa till mig, du har några bilder. Han inte såg. Men jag var glad att jag var i Pakistan. Och sen jag visade honom, kanske i 30 sekunder, att här är jag, här är bilder av min barnbarn. Och jag var dit och han är jätteglad. Och jag var glad. Jag har hans bild i min cellfon. Och sen han inte frågade mig, men jag sa att din fru och du ska sitta här. Jag har alla bilder, kanske 200 över mig. Jag ska visa det. Och de visste att de är jättesnabba. Varför? Eftersom jag är glad att jag har barn. Jag var i Pakistan med min familj. Även det är farligt för mig, men jag var dit att dela evangeliet med andra människor. Jag är försiktig när jag är i Pakistan, men när människor inbjuder mig, jag blir glad och säger tack Gud att du öppnar dörrar för mig att dela evangeliet med andra människor. I mission risar vad jag säger. Vi måste tänka på om det är en goda nyheter i våra hjärta. Någon god sak i våra hjärta. Sen vi berättar till andra eller inte. Eller varför vi inte pratar. Att tala med andra att det är bara enda väg till Gud, Herre, Jahve. Det är inte andra väg, bara enda väg. Och det väg är Jesus Kristus. Nummer 2. Israel ska vara ett ljus för hedningarna. Det var Guds plan att Israel ska vara ett ljus för hedningarna. I vers 6. Jag ska sätta det till ett ljus för hedna folken, för att du ska bli min frälsning. Israel var inte frälsning, men en som kommer från Israel var en frälsare. Israel var bara jag kan säga en kanal. Men Jesus Kristus som kommer ut från Israel, han var ättling av Abraham. Han var en frälsning
för alla människor i hela världen. Men en liten fråga är, vad så Jesus Kristus om det ämne? Vad Jesus Kristus sa om mig och om dig? I Matteus evangeliet, alltid när jag predikar, jag säger i kapitel 5, Jesus Kristus sa till oss att du är salt av jorden. Du är ljus av världen. Och Apostlagärningarna 1:8. Jesus Kristus säger, du är mina vittnen. Och det var inte för bara första 100 års troenderna. Det är för oss också att vi är salt av den här världen. Vi är ljus för världen och vi är vittnen för dem som är förlorat. Jag undrar att när vi har en kors, jag har alltid på min kort, jag kan säga, när jag har kortpent, jag har en kors hit. Det är inte Jesus Kristus så att det är jätteviktiga att du måste ha, men det är min identitet, att vem jag är. Och jag ber att vi, när vi har kors i samma necklace i kyrkan, bra. Men jag ber att när vi går ut från kyrkan, vi måste ha en kors, samma kors, utan att människor visar vem jag är. Inne av kyrkan, varje person vet vem jag är. Men utan kyrkan, människor vet inte vem jag är. Men kors kan ge den att tänka på och ha en fråga. Vad det kors betyder är. Sen jag ska säga nummer 3 är Israels olydnad Gud. De var fel enligt Guds plan. Israel var inte troget eftersom de blir idoldrickan. De kompromissade med hedna folken. Och vad om vi? Vi är troget i Guds plan med Gud, eller vad vi är. Vi måste tänka på det. De misslyckades med att följa Guds plan eftersom de gick efter andra gudar, och det var inte bra i Guds ögon. Guds plan för att återställa Israel, det var plans av Gud. Och när det plan hade complete eller fulfilled, det Jesus Kristus kom i mellan Israel, de inte ta emot honom, de inte känt honom, men de förkastade Jesus Kristus, att vem han är. Även nu det är många israeliter som förkastar Jesus Kristus, att vem han är. Men judarna förväntar även Jesus Kristus kom.
Efter det också de förväntat sig en jordisk kung att ska komma, inte en andlig kung. Även nu några israeliter väntar på en Messias som ska komma, och han ska vara en jordisk kung. De misslyckande att bli ljus för hedningarna. Jo. Nu fråga är för mig är för det. Lyder vi Gud eller är vi lika Israel? Lyder vi Gud eller vi är lika Israel? Vi är världen ljus, salt och hans vittnen, och vi måste dela med dem, med världen, vem Jesus Kristus är. Israel förkastade Jesus, Herren och hans helig. Herren Jahve som är skapelse, och helig är Jesus Kristus, Fadern och Jesus Kristus. Israel förkastade Jesus. De klagade att Gud inte hör oss. Men Gud hör, men jag kan säga, Gud alltid lyssnar och hör våra böner. Alltid! 100%, över 100%. Men han inte svarar för varje bön. Eftersom det är han själv vilja att vad är bättre för mig. Han svarar enligt han vilja och han tid. Inte alltid. Som vi måste be och vänta. Gud, vad din vilja är i mitt liv. Gud svarar, men enligt hans en speciell tid. Inte alltid, men lyssnar alltid våra böner. Vi måste tänka på. Nummer 5. Hedningarna tar emot Jesus Kristus. Enligt Johannes evangeliet kapitel 3 och vers 16. Eftersom Guds kärlek var inte bara Israel. Guds kärlek var och är för hela världen. Men det är första privilegium för Israel att ta emot Jesus Kristus. Men när de förkastade Jesus Kristus, sen evangeliet gick till världen, och även nu genom media och i personlig evangeliet går i hela världen att människor kom till tro. Och jag ska säga att när jag föddes i norra Pakistan, kanske jag kan säga att 55 kilometer runt kring min hemma och område, det var inte kristna. Men sen är Gud kom ett frälst som är förlorat, och jag var en person i det plats. Tack Gud för hans nåd. Gud vägar är upphörda. Evangeliet blir mottaget av hedningarna. Ni var i Guds plan, och du tar emot Jesus Kristus. Han tar emot det. Jag var i Guds plan. Han tar mig ut från min stora familj.
Gud har en plan för mig. Jag har många svårigheter i mitt liv. Men även han har en plan för mitt liv och för mig. Att göra vad han lägger på min hjärta. Evangeliet blir mottagen av hedningarna. I Pakistan det är svårt att bli kristna. Men många är med kontakt genom WhatsApp, e-mail och som andra mediafaciliteter. De använder. När jag går i Pakistan, jag träffar många som var inte från, jag kan säga från Israel, de var inte ättling av Israel. De var, deras pappa, mamma, fader, föräldrar var inte judarna. De var hedarna. Och de tar emot Jesus Kristus, men de inte bekänner i public eftersom det är jättesvårt för dem, jag kan säga. Men en sak jag ska säga hit, att det är många i Pakistan och i Indien och även i Sverige som kom ut från hedningarna, men nu de är Guds barn. Och det är en stor goda nyheter vi har i vårt liv. Här vi säger att i Pakistan många är hemligt troende. Sista två bilderna du visat, jag träffade efter 33 år min syster. Efter 33 år. Den här resan. Och när jag var i Lahore, det var en pojke, han här är vit av ja, så han var dit, han är min brors son. Ja. Du och jag var inte judarna. Men någon delade evangeliet, goda nyheter. Budskap av kors med oss. Och nu vi vet att vem han är. Sista punkt och kort. Judarnas missförstånd om Jesus Kristus. Och jag berättat även nu, de inte tror på Jesus Kristus, men några är som tar emot honom. Och de är bibellärare och försökare och som är en stor ledare i kristendom. Och vi måste tänka på att vad är vi idag? De som är frälst ska glädja sig. Är vi glada att jag är frälst? Vi måste tänka på. Och svara i sin hjärta. Judarna var blinda. De var inte frälst och glada sig. De kände sig övergivna. Men Gud inte övergiver. Men deras synd var en problem för dem och mellan Gud. Men Gud har varken övergivit eller glömt dem inte. Gud glömt inte. Det var bara en sång vi sjungade
han inte lämnar oss. Han är alltid med oss. I sista verserna är Gud säger till oss också. Det var Israel, för Israel, men för oss också. När vi är i Sverige av resan av vårt liv. När vi är ensam. När vi går från en svårigheterna. Kanske det är jättelätt att vi så att kanske Gud glömt mig. Eller han lämnade mig. Det är lätt att säga. Men här Guds löften är, kan då en mor glömma sitt barn? Halleluja. Så att hon inte förbannar sig över sin livs frukt. Och även om hon kunde glömma sitt barn, ska jag inte glömma sig. Se på mina händer här, jag upptecknat det. Dina murar står alltid inför mig. Och vi är tacksamma att vi är upptecknat i Guds hand. Han visar oss och han hjälper oss. Han älskar oss. Han inte glömmer oss. Även vi går från en dalarna av döden. Enligt Psaltaren 23, Gud är med oss. Han inte lämnar oss. Vad tänker vi när Gud inte svarar våra böner? Klagar vi till Gud när Gud inte svarar? Eller tvivlar på att han finns eller inte? Tänka på. Glöm inte, mina bröder och systrar, att Gud har en plan för oss. Gud sände sin son att frälsa oss och alla syndare. Han sänder oss idag till yttersta gräns att dela goda nyheter. Vad vi gör med Guds plan. Tänka på. Delar vi evangeliet med som är förlorat? Är vi ljus och salt för hedningar? Om vi känner att vi misslyckandes enligt Guds plan, låt oss bekänna våra misslyckanden. I första Johannes brevet kapitel 1 och vers 9 är: om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Låt oss be till Gud. Himmelske Far, vi är tacksamma för din nåd och för din kärlek. Vi var hedarna folk. Vi var förlorat. Inte hade en hopp för framtid. Men tack att du tar oss ut från mörkret. Och nu vi är i ljuset. Halleluja. Vi är tacksamma. Ära till dig, Gud. Och vi som är fel att lyda din plan i vårt liv. Vi
bekänner och säger: Fader, förlåt oss. Förlåt oss. Att vi kan ha en stor väckelse i vårt liv. Att bli en instrument av väckelsen i våra församlingar och för vår hemland i Sverige. Tack Fader att du lyssnar våra böner. Tack att du talar med oss idag. Ära till dig. I Jesus namn vi ber. Amen. Lite senare, förbedare ska komma hit, Ulf och jag ska vara. Om du har en börda i din hjärta, vi ska be för det. Och Gud ska vila i din hjärta. Tack att lyssna. Tack. Gud välsigna dig.